Välkommen till vecka 4 av Rönners Golf School. Nu har ni kört halva tiden och riktigt bra jobbat. Den här veckan börjar vi återigen med ett ranchpass. Och nu är det repetition som gäller. Så det är era mellanjärn ni ska jobba med. Siktesträning. Och träna även på avståndet till bollen som vi började med ert första ranchpass. Det här passet vill jag också att ni ska börja med en avslappningsövning eller några övningar som får er att lugna ner er lite så att ni får en bättre harmoni och bättre timing i er sving. Och ett bra tips här är helt enkelt att värma upp genom korsande rörelser. Ni vet, höger hjärnhalva styr den vänstra delen av kroppen och vänster hjärnhalva styr den högra delen av kroppen. Och en golfsving ser ut så här, man svingar från höger till vänster. Så alla korsande rörelser är jättebra för att värma upp inför ett ranchpass till exempel. Så gör så här till exempel. Ni kör lite korsande rörelser. Höger hand till vänster ben så här till exempel. Så kan ni göra tvärtom. Ni kan köra höger hand till vänster häl och tvärtom. Så. Ni kan även göra en liggande åtta. Den är också korsar alltså mitten av kroppen. Följ fingret med blicken. Håll huvudet stilla så får ni lite ögongymnastik också. Så gör ni även med vänster. Sådär. Sen kan ni göra lite mer hjärngymnastik. Ni börjar stampa med vänster fot. Klappa med höger ben. Eller höger hand. Så gör ni tvärtom. Stampa med höger fot. Klappa med vänster hand. Sen gör ni varannan. Två på varje sida. Några exempel. Sen kör ni 45 minuter med era mellanjärn. Ni tar tre bollar. Välj ett mål. Siktesträna. Gå bakom bollen och gör er en rutin. Så. Tre bollar till exempel då mot 100 meters skylten. Och så vidare. Lycka till. Pass 2 vecka 4 handlar om närspel och det är dags för längdträning. Då vill jag att ni ställer er cirka 2 meter utanför en green och så väljer ni en flagga som är cirka 5 meter fram och en som är cirka 15 meter bort. Och sen ska ni slå varannan boll till den korta flaggan och varannan boll till den långa flaggan. På så vis så tränar ni upp er längdkänsla och det här ska ni hålla på med i 30 minuter. Ni kan välja att använda samma klubba till båda hålen eller så väljer ni att byta klubba mellan de olika längderna. Som ni ser har jag sett ut peggar runt både den första flaggan och den andra flaggan ungefär en meter från hål för att ha ett mål nu när jag börjar träna. Och sen slår jag då en boll till den korta flaggan och en boll till den långa flaggan. Så här. Nu använder jag samma klubba till båda hålen, men ni kan också byta ifall det känns bättre. Så jag gör en gång till. Till den korta flaggan igen. Ja. Så byter jag till en 9 faktiskt, för den rullar lite mer. Den första klubban jag hade var en sandwich som är 56 grader. Som ni ser rullar den lite bättre. Lycka till!